Konflikten mellan Taylor Swift och hennes ex Calvin Harris fortsätter. Nu kommer nya uppgifter om att sångerskan varit med och skrivit en av Harris hitlåtar under pseudonym. Och nu väljer stjärn-DJen att bemöta ryktet i en rad inlägg på Twitter. Han erkänner där att Swift varit inblandad men menar att han själv skrivit musiken och producerat sången. Harris skriver sen att han blir sårad av att exet vill gå så långt för att framställa honom i dåligt ljus. Men det tar inte slut där. Artisten fortsätter med att kommentera Swifts förhållande med Tom Hiddleston, skådespelaren som hon setts kyssas med kort efter att hon och Harris gjort slut. Jag antar att du är lycklig i ditt nya förhållande, men du borde fokusera på det istället för att slita din förra pojkvän i stycken, skriver Calvin Harris på Twitter. Enligt hemsidan TMZ slår Taylor Swift tillbaka och står fast vid att det är hon som skrivit både texten och melodin till hitlåten.